Ja, en snabb presentation. Evelina Kongbäck heter jag och jag jobbar som verksamhetsutvecklare i Ulricehamns kommun och jobbar främst med informationssäkerhetsfrågor och sedan några år tillbaka också som en av personerna som jobbar med just DNP. Och jag hoppas att jag kan hjälpa er lite grann idag med att visa hur långt vi har kommit och var vi är någonstans och vad vi har gjort och vad vi inte har gjort. Så jag har döpt min presentation till DNP, rigge för DNP, Do's and Don't. Så jag tänkte jag ska dela den med er här nu. Så får ni gärna säga om ni ser eller inte. Ser ni? Ser nu, absolut. Ja, då kör jag på. Jag tänker att presentationen kommer att klara lite efterhand och jag kan med risk, Annika, här att jag kastar lite sten i glashus. Så får du och ni på Skolverket ta det. Vi ska ju prata lite i paneldebatt sen också. Men jag gör sig på och ni får gärna ställa frågor i chatten och det finns lite kontaktuppgifter i slutet om det är någon som vill höra av sig sen efter. Ja, var ska man börja? Ni som inte har börjat, ni hör att Skolfederation säger börja nu, starta nu. Och har man inte börjat så förstår jag att det kan vara en lätt panik som sprider sig när man känner att man har ansvar för den här bollen. Tips från oss är att det är väldigt många bollar att springa på. Försök inte springa på alla. Precis som Rasmus visade initialt, utse ansvarsområden och involvera rätt personer i rätt frågor. Även om man har fått en utpekande roll att man ska försöka samordna så är det bra att man liksom, har olika ansvarsområden. Onödigt att sprida panik i organisationen är det ju alltid. Ni vet, ni som jobbar på centralt för huvudmännen att går man ut liksom med för mycket information till fel forum så kan det lätt bli lite halvpanik och det är ju så att även om nationella proven blir digitala så är det ju i klassrummet de sker och det är läraren, pedagogen, resurspersonen som finns i klassrummet som ska vara där på plats när det väl bär av stapeln. Jag har sammanställt några ord. Samordna, sortera och sovra. Och vad behöver de olika grupperna i organisationen egentligen veta? Sen kommer då den lilla elefanten i rummet. Skolverket, är det en hjälp eller en hjälp? Skolverket är såklart en hjälp. Men det kan också vara en hjälp. För det finns så otroligt mycket information på hemsidan. Och om man följer nyhetsbrevet så får man ju ändå en ganska så up-to-date nuläges information. Men det är väldigt mycket information. Den är riktad till huvudman, den är riktad till tekniker, den är riktad till pedagoger, till rektorer. Och det är väldigt det är svårt för enskilda medarbetare i organisationen att veta vad man ska titta på och vad man inte behöver titta på när man ska börja arbeta. Ett tips att börja med att kartlägga ert eget nuläge. Hur ser det ut? Vad har vi för risker? Utgå från er organisation, er kommun, er skola, er enhet och titta var ni är någonstans. Och tänk flexibelt. Sticker ut hakan lite grann också och säger att ingen vet någonting egentligen just nu. Man vet mycket men man vet inte helt säkert. Ni kan se på frågorna i chatten att det diskuteras till exempel identitets, alltså IDP-er, det diskuteras mycket som handlar om att huvudman själv ska leta upp svaren och det inte finns en enhetlig rekommendation
trots att det är ett regeringsuppdrag till Skolverket att genomföra digitala nationella prov. Så att försök att vara flexibla och utgå ifrån ert nuläge. När det gäller att samordna så är det huvudmannen som bör, precis som också Rasmus benämnde i början, ta fram en samordnare eller projektledare som behöver ha kunskap om hur nationella proven genomförs idag. Inte kanske en rent IT-teknisk person, utan mer en person som har koll på lärandet liksom, och hur det fungerar, men som ändå får mandat då att utse och jobba vidare med frågan. Det är punkt ett där. Se till att det finns mandat. Ta med din chef eller er chef om du har blivit utsedd. Jätteviktigt också, precis som Rasmus och Skolfederation påpekar, att koppla på IT redan från början. Man kanske kan mycket när man sitter, som till exempel som jag gör som verksamhetsutvecklare och så, men det är långt ifrån. Man kan ha lite övergripande kunskap, men det behöver finnas tekniker med från början också som kan hålla reda på de trådarna. När man är samordnare så kan det vara bra att utse olika ansvarsområden, att rätt person tar hand om rätt frågor. Man kan inte driva det själv. Det går inte. Det kanske går, kanske någon som kan det, men inte i en större kommun. Se till att ha regelbundna mötesforum med de här personerna i de här olika ansvarsområdena. Se till att ha ett ställe, inte flera. Och på Skolverket så finns det material där man kan få hjälp med att göra en tidsplan, där man kan titta på nuläget. Man kan göra den här självskattningen som Annika pratade om. Ursäkta. Man kan inventera hur det ser ut hemma på sin egen bakgård. Någonting som man inte ska glömma, det är de ekonomiska förutsättningarna. Vi jobbar ju, även om vi jobbar läsårsvis i skolan, så jobbar vi i en politiskt styrd organisation där man inte jobbar med en ekonomisk plan oftast som är driven läsårsvis, utan den är driven per budgetår, och det ska man också ha i åtanke då när de här proverna kommer under olika delar av året. Finns det resurser till exempel för en sitskortslösning för personal som ska in? När ska den i så fall köpas och vilka ska ha den? Ett tips är att också koppla på ekonom i den här gruppen. Och har man fördelen att ha en kommunikationsavdelning i kommunen eller för den representerade huvudmannen och har en kommunikatör, så är det också jättebra att ha med en kommunikatör som kan ta fram underlag som man inte sprider, som jag sa i första läget eller första sliden där, att inte sprider onödig panik utan rätt information till rätt personer. De här blåa bubblorna har jag lite så här tipsrutor. Prenumerera på Skolverket, precis som Annika sa, på det här brevet. Där kommer matnyttig information, nyheter. Det finns tekniska brev också för IT-teknikerna att prenumerera på, som också är bra. Det finns väldigt många bra seminarium, bland annat får man väl säga nu att Skolfederationen är ett av de seminarierna som vi har deltagit i sedan start. Vi var själv med på detta mötet som är idag en repetition som var för 3 år sedan, tror jag till och med första var. Och vi har deltagit på väldigt många seminarium och det har gett jättemycket. Man får chans att fråga och man får chans att fråga leverantörer, Skolverket och SKR har varit med och andra. Jättebra. Försök att vara bärare av frågan. Att man vet vad man kan vända sig till som i organisationen då i din kommun eller i din organisation. Sen har vi ett klassiskt att man inte ska ta in för mycket. Sovra och sortera, vad ska man göra där? Det finns massor med information.
Och hur ska man kunna värdera det här? Vilken är bäst, riktig och tillförlitlig? När man har gjort det här steget att samordna, då är det dags att försöka sovra och sortera. Utgå från det här nuläget som ni hade gjort. Hur ser det ut hos oss? Vad behöver vi ta in i första steg? Sortera i de olika kanalerna. Skolverkets information, SKRs information, systemleverantörernas information. Försök att inte värdera i första läget. Alltså tänka så här, ah, men är detta bra eller inte? Utan bara konstatera vad ni har, vad som finns. Sen kan man sätta sig och värdera. För då kan man redan i konstaterandet kanske sålla bort sånt som ja, men de här två säger ju samma sak. Då behöver vi inte liksom sitta och lusläsa allt. Den informationen som man då sammanställer, försök att fördela den i rätt instanser i kommunen. Informera i din kommun eller i din organisation i rätt forum. Lite grann tillbaka till första bilden där, att inte skapa panik. Det låter kaosartat, men ni vet vad jag menar, tror jag, med att man får mycket frågor och det liksom finns kanske inte alla svar. Men om man har ett grundforum där den här gruppen arbetar och sen bjuder man in och skapar kanske en slide eller någonting, bara vart vi är och vad vi gör, och informerar. Så information på rätt sätt brukar vara det som gör att det blir lite lugn och ro i arbetet och i organisationen. Viktigt också att man har med de här delarna som IT, ekonomi och kommunikation. Och där kanske man har, om man har turen, att ha med en person eller en resurs från varje del. Så kan de i sin tur informera i ekonomiavdelningen, kommunikationsavdelningen och på IT om man har en IT-avdelning. Ett stort tips, och det tror jag att nästa talare kommer att prata om, det är att man ska samverka. Ring grannen, alla sitter i samma båt, det är ingen som kommer undan. Och försök att nätverka, delta, gå med i, det finns Facebookgrupper, det finns organisationer man kan gå med i och nätverka och lyssna på. Mycket info finns på LinkedIn till exempel, man kan lyssna på mycket gratis seminarier där. Men det är bra att få de här lite konkreta tipsen ifrån andra huvudmän som har gjort någonting. Det är alltid bra. När man är klar med att organisera och sovrat och rensat, så ska ni försöka börja sammanställa det som har sorterats och försöka kommunicera ut det i rätt forum. Börja högst upp och arbeta neråt. Börja med cheferna, de är med. Börja med ekonomi och så vidare, så att de som faktiskt kommer vara påverkade, som ändå inte är i provsituationen, vet att det här är på gång. Sprid inte onödig fakta, länka inte utan att ha tittat igenom vad det är du länkar. Man kan tänka att man gör en tjänst genom att kanske man har en nätverksgrupp eller någonting där man skickar ut, kolla här finns info om digitala nationella prov, men man vet inte riktigt vad det står i, och det kan också stressa. Så försök att håll i din egen information till din egen organisation. Kommunicera först när ni själva vet hur ni har det, inte innan. Och en viktig del också, skapa kommunikationsforum, guider, kanske teams utifrån er organisation, och försöka ha ett ställe. Vi jobbar tillsammans i vår kommun med grannkommunen Tranemo kommun, och vi har hållit på ett bra tag sedan 2019. Och även om vi är två kommuner, med den ena är lite mindre och den andra är större, så har vi ett jättegott samarbete där vi har en grupp. Jag kommer visa dig i vår lilla egna tidsplan alldeles strax. Och vi har ett begrepp också som heter sno och glo. Det kan man alltid göra. Sno från andra och glo och plocka det som är bra. Man kan skapa en egen sida på internet där man har silat den här informationen som finns från olika myndigheter och så vidare. Man kan skapa mallar så att det blir likvärdigt. Man kan skapa checklistor vid den egna enheten som man kan använda. Och man ska alltid ha i bakhuvudet att provsituationen kommer inte kunna hanteras centralt, utan det måste ske i klassrummet.
Och precis som Annika sa där med den här nöjda eleven, det är ju det vi vill åstadkomma. Och även pedagogen vill jag understryka, den nöjda eleven och pedagogen. Våran projektgrupp då som vi startade, som var den här samordningen som jag nämnde i början, började redan 2019. Och då har vi en rutin för hur vi anmäler ärenden att påbörja för utveckling. Vi startade med samverkansmöten med vår IT-strateg, några IT-tekniker, en IDP-tekniker och säkerhetssamordnare och lite andra. Vi hade med administrativ chef och verksamhetsutvecklare och samordnare. Och det var blandat från två kommuner och vi är 7 stycken. Vi försökte att jobba vidare med den samverkan vi redan har. Med hur vi ska hantera kommunikation, göra en tidsplan, praktisk hantering. Vad det finns för tekniska krav. Vi har jobbat med riskanalyser och det får man göra hela tiden i olika delar. Och såklart då budget. Vad kommer det kosta? Från början sa vi att det här kommer kosta hur mycket som helst. Och nu har vi liksom ändå grottat ner det till att vi har ganska så bra koll på vad vi tror att det kommer kosta. Vi anslöt oss till Skolfederation ganska tidigt. Sen kom ju Schrems 2 som ni alla vet. Vi gjorde de här checklisterna som nu är lite uppdaterade på Skolverket och även SKR hade en checklista. Vi fick ju lite, vann ju lite tid där när Schrems 2 kom. Och det blev försenat och vi fick inga direkta svar på när vi skulle börja. Då passade vi på att inventera vårt nuläge. Vi tittade hur nätverksmiljön ser ut, hur hårdvaran ser ut, vad det fanns för, på marknaden för provplattformar, vad vi själva hade för provplattformar i dagsläget, hur många i organisationen använder sig redan idag av digitala provplattformar. Vi anlitade ett företag för att gå igenom vår nätverksmiljö och kollade hur det såg ut helt enkelt på varje skola i varje klassrum. Det tog också ett tag och det kände vi att det lejde vi ut. Vi har deltagit i den här gruppen då på webbinarier under hela tiden. Vi började titta nu då förra året kan man säga då på olika provisioneringstjänster. Vi anslöt oss till EGIL. Där är vi inte klara än. Vi är fortfarande ute och fiskar provisioneringstjänster till provplattformen. Och det är ju främst för att vi inte riktigt vet hur, om man säger att, jag brukar dra en liknelse som jag är hästtjej, så att, då brukar jag dra en liknelse mellan hästtransport och bil. Och om hästtransporten har en gammal koppling och min bil är ny, så vi vet inte riktigt hur den här adaptern emellan ska se ut än. Behöver vi ha gammalt eller nytt eller vad så. Så där är vi ute och omvärldsbana just nu med leverantörer som kan hjälpa oss. EGIL är ju en oberoende organisation i sambruk där man kan få mycket matnyttigt även om man inte använder deras provisionering till DNP. Vi började ju titta i år såklart på den praktiska organisationen i verksamheten och där krävs en hel del planering samtidigt som man då inte vill skrämma upp medarbetarna som jag sa innan. Precis som Skolverket pratade om så publiceras ett bedömningsstöd VT24 och där tänker vi att vi absolut ska vara med och testa det även om det är frivilligt. Det är en bra garanti för framtida proven. Vi hade som plan att göra ett belastningstest på nätverket men vi struntar faktiskt i det. Det är en sån där don't kände vi. Vi tror att vi har bra kapacitet och vi har ju gjort den här accesspunktsökningen i samtliga skolor. Det var ju lite smart drag också att använda den här budgeterade pengen för DNP som vi hade fått igenom att förtäta så att vi har bra uppkoppling ändå. Eftersom vi har alla elever har en TN i vår kommun från årskurs 1 med Chromebooks. Ja, där vi är nu, det är att vi jobbar med inloggningsprocesser, försöker fastställa som sagt både för personal och elever. Vi håller på att jobba med rutiner och instruktioner, vi skapar guider och försöker ska lägga upp en med hjälp av kommunikationsavdelningen egen sida för detta med just den här sovringen av information så att man inte behöver läsa igenom allt.
Och vi kommer att vilja göra genomförandetestet då med bedömningsstödet. Där är vi idag. Sen ska jag visa en liten, ska vi se här innan jag... Jag kan säga att den sidan ni såg där från oss fram till hit, där administration, provtjänsten, det är lite så vi tänker att våran tidsplan sträcker sig till administration, provtjänsten. Sen kommer resten här och det har vi ju inte börjat med än. Och det här är ju från Skolverkets hemsida. Går vi tillbaka hit. Och vi checkar igenom hela den igen. Så. Det sista som vi inte har, som sagt, där vi är nu, där vi håller på att börja med då, det är att kanske sätta ihop en testgrupp inför hösten med pedagoger när det är så dags. Inför hösten 24 då. Eller VT24, förlåt. Och försöka involvera de som ska vara in action sen. Och man bör vara förberedd på att det kommer finnas oförståelse, rädsla och motstånd i verksamheten och försöka att ha det här lugnet, låta den här gruppen vara involverade, bra med rektorer, pedagoger, vilka lokaler man ska vara i, vad finns det för utrustning vi har tittat på plats, vilken support ska finnas på plats själva för provdagen, det kommer inte att kunna vara support centralt som sitter och svarar, det måste finnas personer som är i verksamheten, hur ska stöd- och resurspersonal agera i klassrummet. Och vi tänker att vi ska ha liksom en liten referensgrupp då som vi kan jobba med just de här olika personerna. Vi har någonting i vår kommun som heter LITS, lokalt IT-stöd. Och det är oftast vaktmästare med ett IT-uppdrag som jobbar med hårdvaran. Och de kommer vi liksom försöka freda just under provtillfället. Testa det ni kan redan nu. Har ni inte en digital provtjänst så testa. Det finns några på marknaden och det är bara att prova. Man kan genomföra vissa digitala prov redan, nationella prov redan nu med de tjänsterna. Även om det inte har de fördelarna som Skolverket har presenterat med gemensam rättning och så vidare. Och så. Men tips är att testa det man kan så fort man kan.